Tjena boys och välkomna tillbaks till BE Pro. Vi är tillbaks i Edmonton Oilers och vi ser att vi möter Anaheim Ducks och ligger under med 2-1. Så det är inte omöjligt att vända, och det har gått bra för Edmonton Oilers än så länge boys. Vi har 11 vinster, 2 förluster tror jag, så att vi spelar riktigt bra. Så kan ni lämna en like på videon här, varit riktigt nice. Och glöm inte att prenumerera också om ni är nya till kanalen, all right? Glöm inte att prenumerera på kanalen. Bra tackling där, mycket bra tackling, kom igen nu boys. Och det var en av er som kommenterade att jag försökte söka McDavid alldeles för mycket i powerplay. Och jag förstår vad du menar, så jag kommer försöka spela lite mer, alltså, vad ska man säga, lite mer, alltså lite bättre helt enkelt. Panic till Getzlaf, skjuter bra, skjuter utanför tror jag till och med. Så att jag ska förbättra mig boys. Och sen, och just ja, det var det också. Jag skulle ändra klubbtejpen till orange nu eftersom vi spelade i Edmonton. Jag ändrade ju till grönt eftersom vi spelade i Dallas Stars förut. Så att jag får ändra till orange boys. Jag får ändra till orange. Vi åker och byter där, inte mycket som händer bra. Dumt där av Nugent Hopkins. Så att yes. Jag hoppas ni är taggade boys, alltså jag tror vi kommer att kunna ta det till slutspel alltså. Och nu är det powerplay också, ett gyllene läge för Edmonton och kvittera här. Justin Williams tror jag med pucken, dumpa ner den. Där är Talbot, bra att du tar upp pucken där, kom igen Larsson. Till Klefbom, Oliver Klefbom, till Dreisaitl. Dreisaitl, ha pucken, spela Barre, skär runt Barre, spelar in den då, aj försökte hitta den framför mål där. Cam Fowler lägger ut pucken. Adam Larsson släpper den till Oliver Klefbom. Klefbom till Barre. Barre kan ta is, skär runt. Skjuter också. Åh, Gibson räddar. Jag vet inte, jag tror den tog på någon spelare. För att den fick inte riktigt kraft alltså, pucken. Det såg ut mer som en lobb liksom. Och nu är det Anaheim Ducks som har powerplay. Och det är deras första powerplay också. Men som sagt, jag tror vi kommer kunna ta det till slutspel. Alltså, jag tror Edmonton har varit riktigt bra under alla säsonger vi var i Dallas. Så att jag tror vi kommer kunna ta en slutspelsplats. Barre dumpa ner pucken där bara. Det är ju boxplay som sagt. Jaga på den, Vatanen, lägger den i runden. Vatanen, över till Ryan Getzlaf. Getzlaf med pucken, Getzlaf, stannar du. Barre, bra pokcheck där och Barre. Kom igen, jaga vem. Bra där Ekholm, bra. Mycket bra där, så åker vi på byte. Korta byten boys, korta byten. Rensa pucken på vi där också. Vi har grönt i allting också. Anfall, försvar, totalt lagspel tror jag. Så att det går bra. Det går bra boys. 5 minuter kvar. Vi ligger fortfarande under med ett mål. Så att kvitteringen måste komma snart. Maroon till Barre. Barre. Testa slagskott då. Oh, det där var inte långt, långt utanför alltså. Maroon. Kämpa till sig pucken där. Aj, synd Maroon. Kom igen nu. Jogga VM. Jobba VM. Maroon och Nugent Hopkins spelar vi med som sagt. Jag tror det är tredje linan. Barre får inte tag i pucken. Ryan Getzlaf då. Bra skott där. Så Barre trycker till Talbot. Lägg ut den. Så Barre spelar upp den till Maroon. Patrick Maroon dumpar ner den till Nugent Hopkins. Kan han få tag i pucken då? Hopkins, det får han också. Spela Maroon. Maroon, kan han ta pucken då? Justin Williams är där. Vatanen är också där. Williams får ut pucken där till Raquel. Och vet inte vem det här är. Vi tar pucken i alla fall. Ekholm, får han ut pucken då? Dreisaitl får inte ut pucken. Jag vill inte byta när de är i anfallszon alltså. Kom igen boys, ta pucken. Nej, vi får inte ta i pucken alltså. Williams trycks till av Barre där så det skriker om det. Barre, vi åker. Och så drar vi iväg ett skott bara. Barre! Oh, bra skott där. Lite rakt i magen bara. Vi åker byta, en minut byte. Vi kan få långa byten där. Det får vi inte, all right. Det var en tung tackling i alla fall som tränaren sa på Williams. Jag tror det är Justin Williams, han brukar ha nummer 14. En minut kvar. Powerplay. Det här är alltså gyllene läge. Vi har 3 powerplay, inga mål. Så att hade kommit lägligt nu om vi hade kunnat göra målet. Lindholm till Gogliano som bara dumpar ner pucken. Kom igen nu Edmonton Oilers. Adam Larsson. Larsson, spela upp den. Larsson, hallå, god morgon på dig Larsson. Vad gör du för något? Jag var ju helt jäkla ren. Gogliano med pucken. Vad ska han hitta på? Gogliano spelar in den, nu vänder vi. Kom igen. Spela McDavid. 2 mot 1. McDavid. Spela Barre. Tillbaks till McDavid. McDavid och det är mål. Connor McDavid. Ha? Vad säger ni boys? Vad säger ni om klapp-klapp-spelet? McDavid till Barre. Barre tillbaks till McDavid. Har upp ett mål som sätter dit en. Connor McDavid. 6:e målet den här säsongen i powerplay.
assist av Barre. Så ja, så fin passning där. Jag visste att jag bara hittar McDavid där, kommer han ha öppet mål. Alltså han gör inga misstag alls, utan vi kvitterar. Riktigt skönt boys. Väldigt, väldigt skön kvittering där. Vi ser att vi leder med 30-28 i skott också. Och matchen kommer gå till övertid. Det är många matcher som går till övertid, alltså känns det som. Och vi får inte starta, va? Jo, det får vi, visst det. Har vi petat McDavid? All right, jäklar alltså. Barre, kan han med teket? Det gör han också. Släpp chef. Hitta Barre då, Barre. Aj, släpp chef då, aj, synd. Kom igen, släpp chef. Kan, och det må, han gör det på egen hand. Släpp chef. Och Edmonton Oilers avgör direkt alltså. Ah, vilket spel alltså. Släpp chef, gör det på egen hand. Han bara åker runt målet och lägger upp en backhand rakt upp i nättaket. Han var gött alltså. Mycket bra släppkäv där alltså. Han bara vänder in och så backhand i krysset. Han var snyggt alltså. Riktigt jäkla snyggt. Right boys, då kör vi då match nummer 2 som är mot Buffalo Sabres. Och vi leder med 3-1. Yes, alltså det här går bra. Vi förlorade dock mot Calgary på simuleringen på övertid. Så att vi fick ändå med oss ett poäng där, vilket är viktigt. Så att Buffalo Sabres mot Edmonton Oilers. 3-1. Så vi spelar riktigt bra där. Och Kyle och Poe som mördar en Edmonton-spelare. Så gick vänner vad som blev mördad. Men det verkar vara en riktigt jäkla megatackling alltså. Men i alla fall, vi fick 2 assist förra matchen, vilket är riktigt nice. Kom igen nu, Patrick Maroon. Maroon släpper den till Barre kanske. Han dumpar den istället. All right, det var bra smart tänkt där. All right. Ristolainen trycks till av Barre. Och så Maroon. Aj. Tänkte att han skulle hitta mig där. Bra, bra där, New Gen. Mycket bra spelförståelse där. Barre åker runt mål. Spelar in den då till Nugent Hopkins. Som är nära att sätta lite. Maroon spelar ner den till Nugent Hopkins. Hopkins. Spelar han Barre då? Kan Barre få pucken? Det är Nugent Hopkins som får pucken i alla fall. Maroon. Spelar ner den. Maroon. Han lägger den i runden där. Kan Barre ta den? Nej, det är Adam Larsson till Barre. Barre. Aj, trycks till den. Men Sikera får pucken i alla fall. Och Lehner får göra en räddning. Mycket bra spel alltså. Av Edmonton Oilers. Det var inte långt ifrån att vi satte 4-1 där alltså. Och det är powerplay för Edmonton Oilers. Vi vet vad som hände förra gången. McDavid till Barre. Tillbaka till McDavid som satte dit kvitteringsmålet. Barre. Får han pucken, får han inte. Sikera. Aj, vad gör han för något? Ryan O'Reilly skadar Sikera. Och Barre får hoppa in och täcka upp Sikera. Kom igen Barre. Barre mot Ryan O'Reilly. Det är ingen lätt spelare det här att knocka. Så kom igen Barre. Dodgar, kom igen. Riley, aj, det är ju, han får ju mega slag på Barre alltså. Det är en bra fight mot Ryan O'Reilly. Det är som sagt, han är en riktigt tuff spelare. Men vi backar i alla fall upp Sikera som är skadad. Hoppas inte han är borta allt för länge. Alltså det var en otroligt hård tackling där av Ryan O'Reilly. Men vi steppar upp i alla fall. Det är vårt jobb alltså. Vi ska steppa upp alltså om någon blir tacklad. Samma sak om de köttar ner McDavid. Då är det vi som bara, vad fan håller du på med brorsan? I alla fall. Fortfarande 3-1 i alla fall. 8 minuter kvar. Ja, vi har spelat bra alltså. Bogosian till Chiarot. Chiarot till Olofsson. Jag tror det är Victor Olofsson. Till Smith. Smith. Åh, tänk om han har åkt in. Han har ju dött den. Smith med pucken spelar även till Olofsson. Olofsson sätter dit den. Ah, jag tror det är Victor Olofsson alltså. Jag tror det är Victor Olofsson. Och det är 3-2. Så det är match igen. Det är match igen. Olofsson sitt fjärde mål den här säsongen. Kom igen nu boys. Vi kan inte tappa det här nu. Barre. Trampa. Barre. Håller i. Spelar upp den till backen. Kom igen nu. Clef boom. Över till. Nej, vad gör du Garrison? Kom igen. Jack Eichel. Barre jagar. Och Poso. Kyle och Poso. Med pucken. Barre pokecheckar snyggt där. Barre håll i. Så ja. Så spelar upp den där. Så ja. Till Nugent Hopkins. Hopkins. Dumpa bara. Vi åker på byte. Bra där. Nej, det är match igen. Det är match igen. Vi får dåligt linjeförsvar den här eftersom vi släppte in pucken där. Men det är skitsamma. Så slänger vi inte tappa matchen. Det är 2 minuter och 54 sekunder kvar. Edmonton Oilers leder med 3-2. Vi leder skott med 30-23 tror jag det stod. Och Buffalo dumpar pucken. Kom igen nu. Nurse. Bra där, Nurse. Mycket bra där att du får iväg pucken där. Barre då. Skär runt. Barre. Håller i. Barre. Aj, jag tänkte hitta på kanten där. Kom igen. Nurse till Barre igen. Barre. Med pucken, spela upp den till Nurse. Nurse till Barre. Barre vänder upp, skjuter bara. Oh, mycket spel. Den här hade lika gärna kunnat gå in alltså. Ja, det var ju typ 4 spelare framför målen någonting. Så att den där hade lika gärna kunnat gå in.
Men Robin Lehner gör en fin räddning där på vårt skott. Nugent Hopkins vinner teket. Det gör han också till Barre. Skjuter! Oh, ho, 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 ho. Lehner! Vilken tv-räddning! Han bara tjuvar oss det där målet. Aj, vilken räddning! Vilken räddning! Bra teckning av Nugent i alla fall. Bra teckning igen där. Nurse skjuter! Bra skott där. Maroon mot Ristolainen. Barre är där och hjälper till. Barre tar pucken också. Barre vänder upp. Skjuter! Eller passar, menar jag, till Maroon. Och Lehner har det svettigt nu. Mot tredje linan, tror jag. Det är 1 minut och 37 sekunder kvar i alla fall. Och det verkar som att Edmonton kommer att vinna. Det gör vi också. Vi vinner med 3-2 skotten. 35-23 tror jag, eller 24. Och Edmonton Oilers tar en vinst igen, vilket är otroligt nice, boys. Alltså, det här känns otroligt bra, alltså. Right, boys. Sista matchen för den här episoden är mot Tampa Bay Lightning. Och vi ligger under med 2-1. Och ni kan gissa vilka som har gjort målen för Tampa Bay. Det är inte så svårt att gissa. Det är Steven Stamkos och det är Nikita Kucherov. Så att... ja du, men vi har powerplay i alla fall. Ett tidigt powerplay här i tredje perioden. Och jag kan även säga att Sekera är skadad. Garrison är skadad, så det är back, två backpar som är skadade. Dreisaitl till Barre. Oh! Den där var inte långt ifrån, alltså. Vasilevski får göra en otroligt vass räddning där. Jag vet inte vad det var som hände. Jag sköt och så tog den på någon Tampa Bay-spelare, tror jag. Kom igen, McDavid vinner teket till Dreisaitl, till Larsson. Larsson till Klefbom, till Dreisaitl, till McDavid som försöker skjuta i luften. Och så är det Vasilevski där som kan blockera. Som sagt, 2-1 är inte omöjligt, alltså. Vi förlorade även mot Florida när jag simulerade, förresten. Vi förlorade mot, på straffar med 3-0, tror jag. De satte alla sina straffar, vi satte ingen. Så det är lite synd. Skeviar kan dumpa ner pucken. Så, men som sagt, alltså vi har två alltså vanliga förluster. Och sen har vi tre övertidsförluster. Så att det är fortfarande bra. Kom igen, Barre. Skär in, Barre. Håller i. Spela den där då till Klefbom. Snyggt spelat till Dreisaitl till McDavid. Oh my god. Barre till Klefbom. Klefboms passning där är ju magnifika. Så alltså, han lägger den mellan benen till Leon Dreisaitl, som lägger den till Connor McJesus, som lägger den 5-hole i powerplay. Jag vet, alltså det där målet, alltså otroligt snyggt, alltså. Kolla Klefbom passning där. Den till Dreisaitl. Och så att det är ju så jäkla snyggt, alltså. Vi får ingen assist, men vi är inne på ett mål i alla fall. Och det kvitterar 2-2 mot Tampa Bay. Och det är... det är boxplay. Fan, jag tänkte att det skulle vara powerplay där. All right, 39 sekunder i alla fall. De har gjort ett mål i powerplay utav ett... ett möjliga, helt enkelt. Kom igen, Barre får han pucken. Han får den också. Stamkos jagad. Barre, får han pucken då? Det får han inte. Stamkos tar tillbaka pucken. Jag trodde det var Kucherov där. Kom igen, lägg ut pucken, Larsson. Lägg ut pucken. Barre får han pucken. Han lägger ut den. Bra, mycket bra där. Ingen slarv nu. Kom igen nu, jaga pucken. Suster, eller vad nu heter, till Palat, till Stamkos, Steven Stamkos. Över till Nikita Kucherov. Kucherov till Palat, till Suster. Och sen är det turen också. Vi får inte tag i pucken. Det gick snabbt där, boys. Det gick väldigt snabbt där. Och Suster, eller vad nu heter, gör mål. Och det är boxplayen. Fan, alltså vi får inte ta utvisningar. De har ju två mål på två möjliga powerplays nu. Kom igen, Barre. Håller i, Barre håller i. Jagas ut av Kucherov, jagas ut av Hedman. Barre tappar pucken där, Kucherov släpper den, Barre pokecheckar snyggt där. Vi tar ut den, det är ju boxplay. Barre dumpar också, bra spel där. Kom igen, jaga på den. Kom igen, Stamkos över till Nikita Kucherov. Kucherov, Barre jagar Kucherov. Oh my days, Nikita Kucherov får se sig manglad av Barre. Kom igen, Barre såsar upp den också. Dreisaitl, hur kan du inte ta den där pucken? All right, vi mördade Kucherov i alla fall. Vilken jäkla tackling vi fick till där, alltså. Riktig monstertackling. Kom igen nu, vinn teket, viktigt tek här. Det är ingen av oss som får den. Jason Spezza, Shore, lägger den runt där. Vi får inte tag i pucken, det där är inte bra. Så Hayes, över till Duchin, till Foot, till Duchin. Och så är det framför mål, för han står helt ren. Kom igen, kör, Dreisaitl. Två mot en, nej, det är vi själva helt enkelt. Barre vänder upp och så åker vi på. Hey, godnatt säger det bara när vi får åka på en riktig rackabajsare, alltså. Kom igen, det är powerplay i alla fall. Jag tror det kommer vara 30, ja, ungefär 30 sekunder kvar. Kom igen nu, boys. McDavid, Connor McDavid med pucken. McDavid stilla stående, hittar han bara, det gör han. Hittar över till Dreisaitl. Skjut direkt, pojk. Skjut direkt. Målvakten hinner ju förflytta sig där.
Och det är ingen, det är inte vilken målvakt som helst. Det är Vasilevski, han var stekhet IRL, så att du måste skjuta direkta Draisaitl. McDavid vinner teken i alla fall till Nurse, till Draisaitl. Nära Radish, Tyler Radish kan dumpa ut böcker. Kom igen nu, trampa backen. Talbot, Ekholm. Svag passning där, kom igen, Draisaitl får pucken i alla fall. Draisaitl hitta Barre, det gör han också, spela upp den till Ekholm, till McDavid, McDavid till Barre, och det är mål! Oj, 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 McDavid till Barre Bosa. Det här är någonting vi kommer att se ofta, alltså. Oh yeah, nionde målet den här säsongen, powerplay mål utav Barre Bosa, assist av Connor McJesus. Vilket direkt skott av Barre. Pang, säger det, vattenflaskan flyger. Och Vasilevski får se sig besegrad. Fan vad gött alltså. Powerplay, alltså jag säger det. Spela med McDavid och Draisaitl, då händer det grejer alltså. 4 minuter kvar, 3-3, det är en otroligt jämn match. Kom igen, Patrick Maroon, dumpa ner pucken. Barre sätter press, Barre sätter press. Han får också pucken Barre, mycket bra där. Såsa ner den, såsa ner den. Till Patrick Maroon, Maroon, kan han ta pucken då? Det kan han va? Jag hoppas i alla fall. Maroon spelar Barre, Barre vänder upp, Barre. Kan åka runt, Barre, aj. Och så är skott, oh. Vasilevski har det tufft nu. Newton Hopkins till Barre, aj. Backhandskottet, oh, det är så nära. Batteriet börjar ta slut också, det är, den håller, den håller. Kom igen nu, Vasilevski med 26 räddningar. Det är bra stats, alltså. Kom igen nu. Vindteken, så drar iväg ett skott i krysset. Nej, synd. Hedman, över till Gård, eller vad han heter, Gård. Med pucken, dumpar den bara. Jag såg att Barre kom där och skulle bli mördad. Nurse till Nugent Hopkins, Hopkins, Ekholm, Maroon, till Barre, oh! Jävlar, jag trodde det var Hedman som tryckte till, godnatt Barre. Palat, över till Johnson, Tyler Johnson, till Gord, Gord med pucken, till Suster, Suster till Palat, och bra pokecheck där Nurse, mycket bra pokecheck. Hedman, till Suster, Barre, kom igen nu Barre, du är trött, jag vet att du är trött, men kan du hålla in den då? Five hole, nej det är synd, Barre, håller ändå i pucken. Hedman, aj, kan såsa ut den. Vi måste åka på byte. Nikita Kucherov håller i pucken, vi åker på byte. Aj, synd att vi inte var lite piggare där. Kom igen nu, det här är tufft alltså. Edmonton Oilers mot Tampa Bay Lightning. 1 minut och 34 sekunder kvar, kommer gå till förlängning, all right. All right, all right, all right. Jag tror, hoppas det är vi som börjar igen. Med Slifeshare, det är det också. Vi vet att Slifeshev gjorde ett snyggt mål där förra. Han är faktiskt stekhet nu, Slifeshev. Han har faktiskt gjort mycket poäng. Alltså kom igen nu, Barre mot, jag såg inte vem det var, Palat tror jag. Hedman, Slifeshev, kan han få pucken? Det får han inte, det är Klefbom i alla fall. Klefbom till Barre, Klefbom, Barre, Barre, håller i. Spela Klefbom, aj, dålig passning där. Kom igen, jobba hem Barre, jobba hem. Point med pucken, point. Spela över den till Namistjevskov. Över till point, bra Talbot. Kom igen nu Barre. Ha med sig Slifeshev. Slifeshev. Ah, han är täckt, han är täckt. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ta det lugnt, Barre, ta det lugnt. Barre. Kommer runt. Spela Slifeshev då. Få pucken då. Nej, det är räddning av Vasilevski. Kom igen, Slifeshev. Det är avvaktande utvisning. Barre med pucken. Tappar den där. Och det är 4 minuters utvisning. Det är alltså 2 utvisningar i rad. Och det är Barre, Connor McJesus, som kommer få spela. Kom igen nu, det här är ett ypperligt läge att avgöra matcherna. Så kom igen McDavid, vinn teket. Så ja, nej, Duchin kan lägga ut pucken. Vi spelar med Nurse och 44, jag vet inte vem 44 är. Jag kommer inte på vem det är. Kom igen nu, Nurse. Till Cash igen är det. Till Barre, Barre, trampar. Barre, kom han runt. Han har pucken också, men tappar den. McDavid, varför åker du inte dit för? Det var konstigt att han inte åkte dit. All right, Barre får hämta pucken. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu, Barre. Ha med sig McDavid där borta. Barre åker upp. Barre åker upp. Spelar över till McDavid. McDavid. Connor McDavid. Jag åker på mål. Jag åker på mål. McDavid skjuter pucken. Tex. Sergachev kan lägga ut den. Kom igen. Hoppa Nurse. Du är ju för fan 2 meter lång typ. Nurse. Spela upp den till Barre. Barre med pucken. Barre. Skär runt. Barre. Håller i. Skjuter. Pucken. Aj. Det kan ha rullat in. Nej, vi måste åka på byte alltså. Vi kan inte spela längre. Vi får inte ta på oss för långa utvisningar. Eller för långa byten menar jag. 2 minuter och 41 sekunder kvar. Ner till... Yes! Edmonton Oilers avgör! Fan vad gött alltså. Jag vet inte vem det var som avgjorde, men...
Edmonton Oilers avgör i alla fall. Fan vad gött boys. Ja, nu är videon. Glöm inte att lämna en tumme upp på videon. Kommentera nedanför någonting gött bara. Jag älskar att läsa era kommentarer som sagt. Och glöm inte att prenumerera om ni är nya till kanalen. Så ses vi i nästa video boys. Ha det bäst.